Det har en jättestor betydelse att katolska kyrkan är närvarande och present under Almedalsveckan. Framförallt för att katolska kyrkan i Sverige är en kyrka som består av människor från hela världen, av migranter som ofta känner att vi inte är en del av det svenska samhället, utan vi känner oss lite utanför. Och då är det viktigt att katolska kyrkan ändå visar att vi vill vara med i det svenska samhället och vi vill ta plats, och vi har faktiskt en lång tradition och en lära som kan bidra med väldigt mycket i det svenska samhället och i svensk samhällsdebatt.